Vi ska lösa det här ekvationssystemet. Sen tänkte jag faktiskt visa hur man kan lösa det här ekvationssystemet väldigt smidigt med hjälp av min grafritare. Men det här ekvationssystemet, hur kan jag lösa det? Jo, jag ska lösa det med substitutionsmetoden. Alltså jag ska bryta ut antingen x och y. Och här ser jag att det har blivit någonting galet. Jag kan inte ha 2x här och 3x här. Utan det där x:et står faktiskt att det ska vara ett y där. Ber om ursäkt. Så där ska det stå. Okej, vi fortsätter. Men här så ser jag att jag har ett y. Så om jag kallar det här för ekvation 2 så kan jag använda mig av den och bryta ut y i den ekvationen. Så jag har 4x plus y är lika med minus 4. Jag subtraherar 4x på båda sidor. Så får jag y. Oj, nu blev det ytterligare en färg. Det är väl kanske onödigt. Jag har y här är lika med minus 4x minus 4. Så där. Så här har då ett samband mellan y och x. Och då kan jag använda mig av det för att stoppa in istället för y här då i ekvation 1. Så ekvation 1 ger då följande. Jag har 2x plus 3, men istället för y så sätter jag in minus 4x minus 4. Sådär. Och det här ska vara lika med 8. Så det jag får göra då det är att multiplicera in 3 i parentesen. Jag får då 2 stycken x. Och så sen blir det minus. 3 multiplicerat med minus 4 är minus 12x. 3 multiplicerat med minus 4 är minus 12. Och det här är lika med 8. Så då ser vi hur många x har vi. 2x minus 12x. Det blir minus 10 stycken x. Minus 12 är lika med 8. Okej, jag vill ha x:en positiva. Så då får jag flytta över dem på andra sidan. Så jag får lägga till plus 10x där. Plus 10x där. Så får jag minus 12 här. Lika med 8 plus 10x. Och så sen drar jag bort 8 på båda sidor. Så där. Och vad får jag här då kvar? Minus 12 minus 8. Det är minus 20. Är lika med 10 stycken x. Jag delar med 10. Delar med 10, jag får minus 2 är lika med x. Så då har jag fått fram vad x är. Då kan jag bestämma y här ur ekvationen 2. Där jag har brutit ut att ett y, det var minus 4x. Minus 4 och x är minus 2. Minus 4. Minus 4 minus 2, det är plus 8. Minus 4, det är lika med 4. Så svar här då. X är lika med minus 2. Y är lika med 4. Så där har jag mitt ekvationssystem.